has been changed since last time I was here. Floor 4 has problems, I can only go to 4. Disabled. Vet du hur uppsättningen fungerar här då? Det här är en gammalt ställe som vi kallar med 61. Med klubbor. De här som sitter på den här stången är kallade klubbor. Om ni ser så snurrar den här och påverkar kontakter hela tiden där. Mm. Och den här kedjan då som driver det här, den är förbunden med hissen så att det blir hela tiden samma läge på. De är väldigt svårjusterade de här. Jag ser det. Min Go down again. Så funkar det. Ja. Okej, får jag komma in? Ja. Jag ser på hur det ser ut. Ska man förstås få mot den här rörelse? Kan ta från baksidan när man ser. Rullen där bak som kedjorna sitter på. Ja. Ja. Stängarna, de kan kränga in det. Mm. Kan man kliva upp här eller? Ja, då, bara du inte rör någon. Nej, jag ska inte röra någon mobil. Eller kedjorna. Där får vi snurra med hiss. Det är 30% för mycket, alltså om hissen går 1 meter så skulle han råka gå 1,3 meter. Ja. Åh, här är lite gamla knappar. Ja, det är för våning 2. Ja, de har plockat bort dem. Då är det viktigt på den där som kastas utåt, centrifugalkraften. Ja. Eftersom det centrifugerar kläderna, allting kastas utåt. Jo, exakt. Vid en viss hastighet. Och då är det ju den här berömda kilan att dras upp och det blir tvärnit på hissen. Har det hänt någon här eller tror du? Ja, det var säkert. Jag väntar om jag åker 5 stycken i den här gången, då brakar han rakt ner. Det där ska lösa ut om man säger att han kan gå för fort, så att säga, mer än 30% över. Jo, får jag stå där nu? Ja, ja. Vill se hur det ser ut på baksidan av kontrollskåpet. Jag har också sagt. Jag vill se hur... Här är mycket mer. Oj. Men fokusera. Tröttna. Så, that's it. Jag ska ta bilder här också. Mm. Jag ska se, jag undrar vad våningsvikt.
61 är den här. Står det 61? Ja. Jag tror jag hittade den här våningsknapprelärna. Det ska ju finnas en relär som aktiveras när man trycker på en knapp. Finns det knappar för att köra den här från maskin på något vis?